Ja, det var länge sedan vi pratade om satsdelar och satsschema. Så, vi ska prata om det nu. Satsdelar. Det är till exempel subjekt, verb, objekt, adverbial. Det är satsdelar. Och varför är de viktiga? Varför är satsdelarna viktiga? Ja, vi ska titta på det. Så, vi har en mening, en ganska lång mening. Men om vi ska hitta satsdelarna, vi hittar satsdelarna. Så, verb till exempel, verb. Det här är ett verb, ska. Det här är ett verb. Så vi har två verb. Det är inga problem. Hjälpverbet är verb 1. Det andra verbet, infinitiv, verb 2. Vi har ett subjekt. Alltså, ska handla. Vem ska handla? Vi, subjekt. Vad ska vi handla? Mat, objekt. Måste är ett verb 1. Göra, verb 2. Vi, subjekt. Måste vi göra det? Vad måste vi göra? Det är objekt. Nu. Det är tid. Alltså adverbial. Det är ett tidsord. Hinner. Verb. Verb 1. Subjekt. Här har vi inte verb 2. Men hem, det är en plats. Det är också adverbial. Kommer. Verb 1. Från skolan, från en plats. Adverbial. Barnen. Då kan vi fråga, vem kommer? Jo, barnen. Subjekt. Okej. Så. Varför är det här viktigt? Varför är det här viktigt? Jo, det här bestämmer vilken ordning orden kommer. Så om vi har en mening så är det satsdelarna, subjekt, verb, objekt. Det visar vilken ordning orden kommer. Och till det har vi ett satsschema. Vi har ett satsschema. Det ser vi här. Så först i en mening har vi fundamentet. Det kallas fundament. Första platsen i meningen. Så det här satsschemat, det är en
mening. Så vi kan ta den här meningen och sätta i satsschemat. Men då är det så här. Här har vi ju många, det är många subjekt. Det är många verb. Men här är det bara ett verb. Här är det bara ett subjekt. Så, hur kan den här passa här? Ja, den här meningen har bisatser. Och bisatser har ett eget satsschema. Det här är ett bisatsschema. Det är egentligen samma som det här, men lite annorlunda. Så, satsschemat. Först kommer fundament. Det kan vara subjekt, det kan vara adverbial. Det är de vanliga, subjekt, adverbial. Adverbial, alltså tid, plats, sätt, grad. Det finns olika adverbial. Men de kan vi ha här. Eller subjekt. Eller objekt kan vara här. Det är lite ovanligare. Sen kommer verbet. Andra platsen. Verb. Och om vi har hjälpverb så har vi två verb. Verb 1, verb 2. Som här. Verb 1, verb 2. Om vi har tid först, till exempel. Om tiden är först, då kommer subjektet här. Här har vi subjektet. Satsadverbial, till exempel. Inte, kanske, alltid, aldrig, också. Det är satsadverbial. Verb 2, objekt, svarar på frågan vad. Till exempel, vi ska handla. Vad ska vi handla? Mat. Ja, mat är objekt. Kommer här. Objektet. Adverbial. Tid, plats, sätt, omständighet. Det finns olika. Så adverbial kan vara först eller här. Oftast sist. Men det finns en sista plats också. Prepositionsobjekt. Till exempel när vi säger med. Jag går till skolan med en kompis. Jag går till skolan, plats, med en kompis. Prepositionsobjekt. Så, satsschemat och bisatsschema. Bisatsinledare, subjekt, satsadverbial, SA. Satsadverbial är före verb i bisats. Så det är satsadverbial och sen verb. Verb 1, verb 2, objekt, adverbial. Så, det är bisatsschemat. Den här meningen ska in i satsschemat. Och då måste vi tänka. Det här satsschemat är för huvudsats. Så, vi måste hitta verb för huvudsatsen. För vi har bisatser och en huvudsats. Och då ser vi, om vi ska handla mat, det är en bisats. Därför att om är
en bisatsinledare. Så vi har en bisats först. Här har vi huvudsatsen. Måste göra. Det är verben i huvudsatsen. Så verb 1. Måste. Verb 2. Göra. Och vi har förstås subjektet här. Efter verbet. Och den kommer då här. Måste vi. Måste vi. Ja, vi har inget satsad verbial. Så, måste vi göra det objekt. Nu är ju tid adverbial. Och där har vi inget. Därför att här kommer bisats. Det är bisats och bisats. Så det vi har här, det är huvudsatsen. Här är huvudsatsen. Men bisatserna finns i huvudsatsen. Då ska vi se. Till exempel, vi har ingenting här. Ja, vi har en bisats. Om vi ska handla mat. Om vi. Inget satsad verbial. Om vi ska handla mat. Här har vi bisatsen i bisatsschemat. Bisatsinledare, om vi ska handla mat. Och det kommer först i meningen. Så den här bisatsen, den är här i fundamentet. Och om visar omständighet. Så hela bisatsen är adverbial. Bisatsen är information om, man kan säga, situationen, omständigheten, situationen. Och det är adverbial. Så, adverbial, verb, subjekt. Hela bisatsen är adverbial. Men vi har fler bisatser så att vi hinner hem. Så att, bisatsinledare, så att vi, subjekt, hinner, verb, och hem. Adverbial. Så att vi hinner hem och innan vi har en till bisats. Så de är ju bisatsinledare. Innan barnen kommer från skolan. Innan. Barnen, subjekt, innan barnen kommer, verb, och från skolan, adverbial. Och då är det så att de här två bisatserna, de är också adverbial.
Så att förklarar också situationen. Det är också omständighetsadverbial. Så den här bisatsen kommer i adverbial här. Och det är samma med den andra, eller den tredje bisatsen. Innan barnen kommer från skolan. Det här är information om tid. Alltså, vi måste göra det här före barnen kommer från skolan. Det är information om tid. Den här bisatsen är också adverbial. Så vi ser att bisatserna finns i huvudsatsen, i satsschemat. Så vi har adverbial, första bisatsen, adverbial. Verb 1, subjekt. Verb 2, objekt, det. Och det syftar på första bisatsen. Om vi ska handla mat måste vi göra det, alltså handla. Nu, tiden. Så att vi hinner hem, adverbial. Innan barnen kommer från skolan, adverbial. Så vi har 1, 2, 3 adverbial här. Och det är allt, det är en mening. Det är en mening, allt det här. Om vi ska handla mat måste vi göra det nu så att vi hinner hem innan barnen kommer från skolan är också här. Och de här finns i satsschemat. Förstår ni det där? Ja, det är mycket information. Men satsschemat bestämmer ordningen. De kan byta plats, men de har en bestämd plats i meningen. Alla ord. Så, tack för mig. Vi ses.